jag läsa helt innan till, för alla siffror kan man som sagt inte ha i huvudet. MSC har idag, tänk att de började på 70-talet med en båt och 5000 dollar på fickan. Här och fru har fått. Idag har man 480 kontor i 150 länder. Man har 24 000 anställda. Man har 480 containerbåtar och 200 olika rutter i hela världen. 300 hamnar som man då anlöper, varav vi med stolthet kan säga att ja, Göteborg är en av de här hamnarna. Så det är riktigt upplevt. Nu har vi frågan, var bygger man det här? Daewoo, alltså Sydkorea, Daewoo Shipbuilders and